Uh, uppgift 20 Så här. Förklara hur man gör för att lösa ekvationen. 2 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x är lika med x upphöjt till 2 minus 2 grafisk. Du behöver inte lösa ekvationen. Eh. När ni har sådana ekvationer, se till att de, de egentligen två funktioner till exempel om jag har 3x upphöjt till 2 plus 2 eller lika med 2. Den här är en, en hel funktion och den här är en hel funktion. Det vill säga jag har en funktion till exempel som är 3x upphöjt till 2 plus 2 och en till funktion som heter g av x den här gången som är 2. Eh, dessa två träffas någonstans, om de är inte är parallella, men jag kan se direkt att de är inte är parallella. Eh, eller, oh, det kan hända att de inte träffas om det är eh, för, för hög, eller äh, för, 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 för låg, till exempel. Men, men eh, principen är likadant här. Jag kan omvandla högerled till F av X till exempel. 2 multiplicerar med 1,2 och till X. Och G av X är lika med X upphöjt till 2. här med 2. Och Sen sätter jag den i, antingen ni ritar den, ja, det kan vara jättejobbigt, eller ni sätter in den i min räknare. Så att här är min miniräknare nu, som ni ser. Så att min i1 blir 2 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x. Det är min första. Och min andra blir x upphöjt till 2. x upphöjt till 2. Det, det med 2. Så jag har två funktioner som jag kan visa till er. Ships, det ser ni inte. Auto, hoppas att ni ser nu. Okej, okay. den där ser ni. Ehm, hmm. Windows kanske. Windows. Ehm, initial. Hoppas att ni ser det nu. Yes, det var mycket, mycket bättre. Det vill säga att de har två punkter där de träffas. Det är meningen. Den punkten... Aha, kanske ni ser inte det. Aj, den försvann. Eh, den försvann. Vad Vahe? hände nu? Så, den först. Den punkten, där. Och den punkten är lösningen till den här ekvationen. Hur får man veta det? Så G f FM, trycker jag. Om ni har naturligtvis Casio FX9750 eller 9740, det är exakt samma. Sen tar man Intersection i SCT. så har man F5 igen. Så får jag n det första. Det behöver jag inte lösa, så jag vill bara visa det. Så jag har X som är 1,85 och den andra när det är X är 2,24 ungefär. Den kan man göra när man kan förklara. Om det. Se till om ni har en ekohon. Som ni ser här nu så om man vi led till en funktion, högerled till en funktion. Så får ni rita den i er grafräknare eller rita den i er ja, bok. Om det är prov så. masanarita kang ha.